Programmet presenteras av Kopparbergs bryggeri och Stor möbelvaruhuset. Välkomna till Studio KGFC. Vi ska snacka upp matchen mot Kristianstad som är på lördag klockan 17.00 på Valhalla IP. Men innan dess så ska vi också snacka om lite andra grejer. Ni kanske undrar varför vi är här. Förklaring kommer senare. Där satt den, som man brukar säga. Och då tänker jag naturligtvis på segern senast mot Örebro som Kopparbergs Göteborg FC besegrade med 2-0. Och det här, Olivia Skog som är gäst idag i studion, var väl härligt med den andra segern? Det var fantastiskt skönt. Bussresan hem var i glädjens tecken. Jag kan tänka mig det. Mm. Matchen då, kort bara, hur du upplever den? Jag satte på bänken i första halvlek och från när jag tittade därifrån så såg det väldigt bra ut. Det var mycket olika sorters anfallsspel och vi kom till mycket avslut och gjorde ett fint mål också. Mm. Första målet var ju Marie Hammarström som hade en boll på vänstersidan, leverera in mot mitten, touch, och sen andra bollen kom ut till Marre då som drog till på ett tillslag. Hon kan göra härliga mål därifrån. Andra mål för säsongen för en back. Mm. Bra. Hon är duktig faktiskt på det. Och så andra målet då i den andra halvleken, 62 minuten. Ja. Då var du involverad. Ja, precis. Då hade jag kommit in och då gjorde jag en liten klackaktigt till Jody som kom lite fri då på kanten. Och så sköt hon och så touchade den på deras back och gick rätt upp i krysset. Så det var fint. Och efter det målet sa hon... Fucking lucky. Underbart. 2-0 där och nya poäng då, tre stycken sådana i serien. Det var bra. Ja, det är härligt. Fortfarande obesegrade. Mm. Det ska ni ta med förstås. Ja. Till matchen mot Kristianstad bland annat. Ja. Som står på programmet. Kristianstad då, förra året 3-0 i cupen hemma och sen 3-0 i serien hemma. Mm. Det ser onekligen bra ut, ja, på pappret. Vi spelar ju ofta bra hemma. Vi gillar våran plan och vi ska väl försöka vinna denna gången också. Det tror jag vi gör. Varför har jag på att säga, men vad bygger du det på? Nej, det är en sån trygghet här och det är den här planen, den här publiken. Det är bara härligt att spela hemma. Mm. Och ja, nu har vi ju inte fått in så mycket mål som vi hade hoppats kanske nu på de här senaste hemmamatcherna. Men jag tror att det kommer nu mot Kristianstad. Om vi kikar lite på detta Kristianstad då, vad vet vi? Ja, de har ju då fått tillbaka Hedvig Lindahl i målet, så en duktig målvakt. Sen har de ju Josefin Ökvist, ny för året. Susanne Moberg, duktig yttermittfältare också, även forward. Och så en ny forward eller yttermittfältare. Marja Banosic. Exakt. Hon verkar intressant. 17 år gammal och har gjort 2 mål och 2 assist så här långt. Mm. Så det är någonting att se upp med, va? Ja, det får vi nog ändå. Jag vet inte jättemycket om henne, men det låter som att hon är någon som vi borde ha koll på. Mm. Men här hemma känner vi ändå det är offensiv som gäller för er, det är full fart framåt. Ja, det är 3 poäng som gäller. Ska vi kolla med de andra laget om de håller med? Det tycker jag. Då gör vi det. We had a good result over the weekend and we want to keep that momentum going leading into this game. Our previous records, you know, we've been successful with 3-0 wins on 3 different occasions and you know, but it's important not to be complacent because having won those games they're going to want to beat us even more so now. So what do you know about this team? You know, they're a strong outfit. You know, they work as a team, very unified and organized. And with all the teams this season, they've improved so much. So, and everyone's vying for a good result. So we have to be at our best game and, you know, work hard to get the 3 points. Ni obesegrade ju serien, men fortfarande väntar vi på 3 poängen här hemma. Ja, det vore ju väldigt skönt om den kom på lördag, så det hoppas vi. Hur tror du att en match kommer se ut? En sån här match mot Kristianstad? Jag tror det kommer bli ganska tufft och ganska mycket kamp. Sen har de många duktiga offensiva spelare som är ett anfallsglatt gäng, vilket vi också vill vara. Så ja, det kan nog bli lite, kanske Hawaii-fotboll lite. Ni undrar kanske varför jag sitter med den här. Det beror på att vi ska förrätta en liten landskamp i denna klubb. Det är ju så att klubben representeras av 4 olika länder. Här har 4 olika länder och deltagare. Och dessa ska ställa upp i en gren som inte är så vanlig för fotbollsspelare, nämligen fäktning. Vad tror du om detta, Olivia? Det blir spännande. Det var ju synd att inte jag fick vara med. Det hade ju... Men det hade nog blivit för enkelt, tror jag. Ja, du är snabb som en reptil. Ja, det är jag. Det är bra när man fäktas. Men det får...
Det får andra göra. Ja, det, ja, jag tror det blir bra. Vi ska nämligen förrätta en liten lottning här då. Vi går rakt in i semifinalerna och börjar då med den första semifinalen. Och vilket land och vilken deltagare som kommer att vara med där. Som, ska vi se. Ja, nummer ett då, semifinal ett. Semifinal ett från Sverige, Beata Kollmats. Beata Kollmats in i den första semifinalen. Och där möter hon då... Väldigt spännande här i studion. Möter hon, oj oj oj, skandinavisk prestigematch. Norge, Katrine Dingvold. Ja, då har vi alltså första semifinalen Sverige mot Norge. Och i den andra då, deltagarna blir ju spännande. Länderna vet ja. Som på ena oj, oj, oj. Sidan så har USA. Vi... USA, Jale Averbush. Jale Averbush för USA möter då... Har jag bara en kvar? Mm. Från England, Anita Asante. Från England, Anita Asante. Så det blir Sverige mot Norge i den första semifinalen och det blir USA mot England i den andra semifinalen. Vi kastar oss rakt in i dem, va? Och ser hur det går. Det tycker jag verkligen vi gör. Då gör vi det. Mm. Det blir spännande. Det tror jag en god chans. Känns bra faktiskt. Jag har fått öva lite nu så vi är på tårna båda två. Allé. Du hade väldigt offensiv taktik. Ja, alltså det är ju också på fotbollbanan. Du måste gå offensivt. Well, I'm a little bit nervous. It's my first real match, so I'm just gonna go for it. Well, England, we know all about walls, so gotta go for it. Allé. I think my long arms really helped me out. I'm not going to pretend I actually knew what I was doing, but Anita had a really good comeback. I just tried to pretend I was Zorro. Is it difficult? Yeah, it was really tiring and hard to breathe in the mask. Now when you're in the final, you're going to meet Norway, Katrine Dingvold. So what are your tactic? Just go for the kill. Vi har presenterat tre stycken nyförvärv så här långt i Studio KGFC. Nu är det dags för det fjärde. Det är Marie Hammarström, Örebro-tjejen. En landslagstjej som skrev på för klubben. Vad tänkte du då? Ja, det är härligt med en liten äldre spelare så här in. Hon är väldigt härlig, glad tjej och har en extremt bra vänsterfot som kan avgöra många matcher, tror jag. Vi har inte fått sett den riktigt än, men den kanske kommer nu mot Kristianstad då, på lördag. Hon kan nog komma igång. De här två tvillingarna då, för det första ser de väldigt lika ut, Kristin och Marie. Hur är de liksom i sättet om man skiljer dem åt? De är väldigt snälla och glada. Jag säger till dem att de inte ska vara så snälla hela tiden. Men det är lite svårt att ändra på dem, men jag jobbar på. Det är bra, men det är ju bra att någon är snäll. Ja, det är bra. Men ibland kan de vara lite för snälla. Men på planen tar de för sig? Det gör de. Mm. Chris är ju helt magisk i målet och jag hoppas verkligen att hon kan få chansen i EM nu. Och Marie är riktigt bra ute på plan med. Så. Ja, Marie Hammarström i alla fall. Henne möter ni här och nu. Ja, det var helt sjukt. Jag vet direkt efter jag gör det där målet så har jag ingen aning egentligen hur det gick till. Så. För jag tror jag svarade på alla journalister efteråt och hade inte rätt på hur det såg ut. Men jag hann tänka så mycket när jag ser bollen gå mot mål. Så är det så mycket, rätt en hörna, så det är väldigt mycket folk framför mål. Så jag ser att den går mot mål, men sen vet man inte om målvakten till sist dyker upp där och räddar den eller så. Så att det var
när den nådde nätet så blev det helt kaos i hjärnan. Då vet jag inte vad som vad jag tog mig till. Men... Ett härligt mål och ett viktigt mål. Ja, det blev ju det. Så det var skönt att landslaget lyckades ta en medalj i ett stort mästerskap. Så det var otroligt viktigt för damfotbollen, tror jag. Sen spelade ingen roll att det var jag som gjorde det. Men det var helt sjukt. Nu är det ju sånt här år för dig, inte minst, att det är både väldigt viktigt landslagsspel med EM i juli och då också en ny klubb komma till Göteborg. Hur värderar du det där? Alltså jag hade ett rätt så tungt fotbollsår förra året i Örebro. Det gick tungt för hela laget och då går det ganska tungt för en själv också. Så att jag ville få tillbaka glädjen och Göteborg var det bästa alternativet. Och med syran har jag fått lite information att hon trivs riktigt, riktigt bra. Så att jag trivs jättebra. Det känns jättekul och spännande i Göteborg. Och vi spelar en fantastiskt rolig fotboll. Så hoppas att det blir ett bra år. Match på lördag alltså mot Kristianstad hemma på Vallhalla. Notera tiden, den är ändrad. Klockan 17.00 är det avspark i den här matchen. Och Olivia, det är bara packa grejerna, dra hit släkten så fyller vi läktarna. Precis, ni hörde honom. Ta en skål på det. Det tycker jag. Tack och hej.